Hej och välkommen till Hållbar digital förmedling. Vi har gjort en kartläggning över olika varianter på betalmodeller och finansieringssätt online, eller för innehåll online. Och det här har vi gjort i form av att vi har både tittat på exempel inom sektorn och utom sektorn, och vi kommer att gå igenom dem och presentera det på ett förhoppningsvis begripligt och tydligt sätt. Givetvis så är det så att alla exempel som ni ser här i videon, de finns att ta del av. Antingen så hittar ni dem i videobeskrivningen eller i den länksamling som vi kommer skicka ut till alla som då är deltagare på den här webbinarieserien. Men ja, vi drar igång och kastar oss på det hela och tittar på den första och kanske allra tydligaste betalmodellen eller sättet att finansiera sin verksamhet online. Och det är ju kort och gott att sälja någonting. Du har alltså en engångsbetalning och du köper en tjänst eller en upplevelse eller rätt att ta del av ett innehåll. Det är någonting vi gör mycket i vardagen och som vi gör mycket fysiskt med att sälja biljetter till våra museum eller olika föreläsningar eller kurser eller annat. Men det här går givetvis att göra online också. Så Fredrik, du har... Ja, det här har vi sett mycket av under året när vi inte kan gå och titta på sport live, utan så vi då tittar vi på tv istället via någon av streamingtjänsterna. Då kan vi välja att se Allsvenskan eller Hockeyligan eller bandy eller handboll eller något sånt där via C More eller Dplay eller någon annan streamingtjänst. Om man ska gå och titta på museisektorn så har vi ett bra exempel på Design Museum i London som har haft en, som i somras visade en utställning som heter Electronic som handlar om dansmusikens historia. Och den har nu i vinter visats som virtuell utställning. Då har man fått köpa biljett till den. Och så har man dessutom, förutom att få en guidad visning av utställningens skapare, också fått se en live-paneldebatt med några av genrens främsta artister. Och det var liksom här och nu det skedde, eller som man fokuserade mycket på, även om innehållet var lite inspelat, men du ville ha folk samlat till ett tillfälle. Precis, det skapade en exklusivitet kring det här evenemanget. Men utställningen går ju att se fortfarande, men just det här live-panelen var där och då. Så det var ett Sverige då? Vad har vi ju... Lina? Ja, nej, men vi har ju exempel på kursverksamhet. Det du scrollar i här är nu Tumba Bruksmuseum som har tidigare då tänkt planerat för en papperstillverkningskurs som blev digital istället då. Och då skickade de istället ut pappersmassa till deltagarna så fick man använda hemmet som miljö för att göra det här. Så det var ju en direktöversättning. Och här är ett annat exempel då, Östasiatiska har också gjort har ett ganska digert utbud av online-kurser. Och en av dem då som man ser här, origami-kursen, när den lades upp på Facebook så sålde den ju slut samma dag. Så där fanns det en stor efterfrågan. Och då är det ändå så att man har ett begränsat antal, så att det är en sorts exklusiv upplevelse. Du köper en kurs och du köper ett material som du ska använda dig av, får utskickat och sen så har du ändå en interaktion så. Ganska direkt liksom, översättning av ett koncept in i online-världen. Så. Ja. Det finns ju en del man behöver omforma rent praktiskt för att få det att fungera, men betalmodellen är egentligen densamma. Andra välkända betalmodeller är ju löpande betalningar i form av prenumeration eller medlemskap, och det har vi ju sett många. Det är ju många museum som exempelvis har en förening som antingen som huvudman eller som stödförening, eller tidningar eller andra där man prenumererar för att ta del av ett innehåll. Någonting som växer väldigt mycket online, det är det sista vi har, en löpande betalning som mer handlar om att om ett slags beskyddarskap, eller på engelska en patronage, där du
tar del av ett innehåll och vill av liksom egen fri vilja, inte nödvändigtvis för att få del av innehållet utan helt enkelt för att du vill att det här innehållet ska finnas kvar eller att den här kreatören ska fortsätta skapa eller utvecklas eller vad det än kan vara. Det är alltså en lite omvänd modell där du ofta får en slags tillägg kanske bakom kulisserna material eller tillgång till materialet innan det släpps ut till allmänheten eller annat. Men det finns ett antal plattformar för detta och det är någonting som också växer mycket. En sorts engagerad prenumeration kan man ju säga. Precis. Klassiska exempel på prenumerationstjänster är väl något som jag tror rätt många av oss har stött på här nu under 2020 och den pandemiåret. Man har varit mycket hemma och det är ju liksom Netflix eller HBO eller andra tjänster för där du prenumererar kort och gott och får del av innehållet. Så. Men museisektorn finns det även där. Ja, man kan ju se nästan som en trend där att man går mot just mer av det här medlemskapsdelen. Jag har följt lite hur National Gallery har jobbat där de har då haft att man betalar styckevis för till exempel visningar eller föreläsningar eller så. Men där har de gått mer och mer mot ett medlemskap, alltså att du blir medlem och då får du ta del av det här innehållet så att säga. Så att det blir ju liksom ett stadigare inflöde än att det är lättare att planera för när du vet hur många medlemmar du har. Och det finns ju till exempel på så det är ett intressant museum i Indien, Museum of Art and Photography som ligger i Bangalore, som skulle ha öppnat fysiskt i år eller förra året då, men fick skjuta på det. De har jobbat med att de först har allt, de har gjort ett digitalt museum med digitalt innehåll och utställningar och inledde hela sitt öppnande med en digital festival och då har de nu haft det öppet för alla. Men de kommer successivt att stänga det så att det kommer bli ett medlemsförfarande. För att ta del av allt det här materialet så behöver du vara medlem från 1 mars. Mm. Ett annat exempel som finns på det är ju Tank Museum i Bovington i södra England. Där har man ju också ett medlemskap. Och då får man, genom att bli medlem så får man tillgång till exklusivt material. Man får en tidning som kommer 3 gånger om året, man får rabatt i museishoppen. Så kan man också få tillgång till arkiv och referensbibliotek. Så man får verkligen ett mervärde av ett medlemskap. Och de har också en möjlighet att jobba via den här plattformen Patreon som vi kommer ju återkomma till och prata mer om. Där kan man stötta museet månadsvis. Mm. Och just det med Patreon är ju en form som fungerar väldigt bra online och vi kommer att få ganska rejäl fördjupning i det med en intervju som följer upp efter de här exemplen. Så att vi återkommer till detta. Det är väl löpande betalningar. Det finns ju också då många som jobbar med frivilliga bidrag. Eller frivilliga, en pengaöverföring helt enkelt som genomförs utan att du har en förväntan på en motprestation. Och det är viktigt inte minst juridiskt eftersom det finns en skillnad mellan att sälja någonting där eller om du då tar emot ett bidrag och det finns både skattemässiga och andra separationer där. Och det här är ju något som är relativt vanligt inom vissa förekommande fall, särskilt vad gäller välgörenhet och annat, men det börjar även dyka upp mer och mer inom att man genomför och ger helt enkelt ut sitt material gratis, men ber om att folk ska ge ett bidrag. Och ett museum som har hört en hel del på det, Hoboken. Just det, där finns ju i Sverige. Men ett av de exempel som vi har hittat är ju Hoboken Historical Museum i New Jersey som till stor del lever på sina biljettintäkter. Nu har de ju i samband med shutdown fått de har utökat det här insamlingen och vill gärna att man ska donera. Och det är ganska saftiga summor som man kan se där som de önskar. De har också, precis som Tank Museum som vi pratade om tidigare,
medlemskap där man kan få vissa förmåner. Men det här är helt ovillkorliga donationer som de också vill ha in. Och det kan man ju säga, det behöver ju under inga som helst omständigheter vara de här typerna av summor med liksom $100 och uppåt, utan mycket av donationer kan ju vara små, alltså mikrodonationer. Alla som tyckte om den här livesändningen och har lite kaffepengar över, swisha vad ni tyckte det var värt. Och har man då 1000 tittare så då kan ju det bli ganska mycket pengar på det sättet. Så att det, man kan ju se det här i bredd. Det behöver inte bara vara den här stora klumpsumman som en person delar med sig av. Relaterat till detta, men utifrån lite annat perspektiv, är ju det så kallade gräsrotsfinansieringen, där man samlar, gör en verkligen tydlig insamling, ofta med ett specifikt slutmål i hur mycket pengar det också handlar om man vill få in, men det behöver inte vara det. Men det är specifikt, liksom, om vi får in pengar nu genom en kampanj så kan vi genomföra det här, eller så kan vi utveckla det här, eller så kan det här finnas kvar i ett år till, eller vad det nu kan tänkas finnas. Och det här är även här en marknad som växer jättemycket med en ny online eller en högre online närvaro där plattformar som Kickstarter eller Indiegogo eller andra rullar jättekampanjer där, och även mindre givetvis, men där man då kan prova sin idé, inte minst. Och där har vi väl sett museum börja använda sig av, men det kanske är mer vanligt inom andra branscher än så länge, men är någonting som verkligen finns en möjlighet till. Ska vi också säga att viktigt med just en Kickstarter eller en crowdfunding-kampanj är ju att det kan vara ett sätt att prova om en idé fungerar eller inte. För det förbinder ju inte att, om vi säger att målet är att få in 200 000 kronor för att kunna genomföra någonting. Och får man då inte in de pengarna så har man då heller inte förbundit sig till att genomföra någonting annat än just det som då kan vara relaterat till den kampanjen. Så att då kan man då backa från det eller hitta andra sätt att finansiera det och så vidare. Ofta är det också all or nothing om man använder de plattformar som finns online idag. Mm. Du har ju viss erfarenhet av att använda Kickstarter, Björn, från Medeltidsveckan där du tidigare var verksamhetsledare. Kan du inte berätta någonting kort om hur det var? Absolut. Vi genomförde ju en kampanj för när det stod klart att vi inte skulle kunna genomföra en Medeltidsvecka. Det var ju mitt tidigare jobb, det var verksamhetschef. Mm. Och då, på grund av pandemin såklart, så gick det ju inte att genomföra. Men vi ville genomföra en digital Medeltidsvecka. Och då la vi ut en Kickstarter där vi bad om, eller vi sa att om vi får in 300 000 kronor, då har vi täckt liksom baskostnaden. Då har vi lite aktörer som är medverkare, ska kunna få betalt och så vidare. Och vi ska kunna hyra in det vi behöver. Och då kopplar vi in det här så att vi sålde ett antal exklusiva produkter. Små bronspins med en liten logga på. Eller sålde att man kunde få sitt namn uppläst i sändning eller annat. Och det här lyckades ju väldigt bra. Som säger så fick vi ju in, målet var 300 000 men vi fick in 541 000 och kunde ju därmed då skala upp och ha med fler artister och lite bättre teknik och så vidare. Så det har varit ett jättebra sätt för oss att kunna testa och komma framåt. Mm. Ja, fler varianter på att ta betalt, det är ju rättighetsförsäljning eller sponsorskap, där man köper en exponering eller någon form av relation. Och det är någonting som förekommit i museivärlden på olika sätt, med företag som sponsrar en utställning eller annat. Det finns jättemycket möjligheter att göra det online, och en bransch som har varit bra på det här är ju poddar, inte minst. Stort Precis. Format som växer. De har ju verkligen lyckats kapitalisera ordentligt på det här. Det sägs att Framgångspodden, som är en av de största poddarna, drar in 1,5 miljoner kronor per avsnitt. Mm. Det är ju rätt fina slantar
för en verksamhet. Och andra exempel är ju Alex och Sigges podd eller Filip och Fredriks podd. Och det man gör är att man upplåter utrymme för sina sponsorer i poddarna. Så att det, ja, men det är ett spännande exempel som man säkert kan lära sig av. Det är väl någonting som vi tänker att här borde vi till framtiden vill jag se fler exempel från sektorn också, vad som går att göra och vad vi har där ute på kvis. Ja, något annat som är rätt vanligt inom just kulturarvssektorn är ju att finansiera sin verksamhet med olika typer av medel. Och det handlar ju då alltså om en extern finansiering, kan vara privat eller offentlig, men det handlar om att man når ett specifikt mål genom att genomföra avgränsade aktiviteter, ofta som då inte har direkt bäring på sin ordinarie verksamhet. Och några som har gjort det här under pandemin här är ju... Ja, precis. Det är ju Fabel Kommunikation och Stockholms stadsmuseum. Det kanske var några av er som lyssnar på det här som var med på deras webbinarium där de berättade om det här projektet. För de sökte ju då medel som Vinnova hade utlyst just specifikt för omställning under coronapandemin. Och de sökte medel för att experimentera med både det här med betallösningar och... ja, själva formerna för hur man ska kunna göra den här digitala förmedlingen, vad som fungerar. Så det var ju liksom en finansiering av ett experiment, men det är ett exempel på hur man kan ansöka, att man kan ansöka om medel helt enkelt. Ja. Ytterligare sätt att finansiera eller kanske krydda sin onlineverksamhet är ju att på olika sätt exponera sin produktförsäljning. Många museer eller andra har ju en butik. Många har skaffat sig en webbshop och ju mer exponering man har online, desto fler sätt finns det ju att faktiskt också marknadsföra de här produkterna. Det kan ju vara profilprodukter eller så annat som passar för innehållet. Och väl använt så är det här ett sätt där du vid egentligen varje tillfälle du kommunicerar med din målgrupp så kan du också ha med det här budskapet att du kan förstärka din upplevelse eller genom att köpa en produkt. Några som har gjort det här i stor utsträckning är brittiska Tank Museum. Ja, vi hörde ju tidigare om Tank Museum Bovington att de just jobbar med medlemskap och beskyddarskap, alltså att man kan stötta dem ekonomiskt. Och de har också gör mycket filmer på YouTube och har ganska stor följarskara där. Och där ser man ju dels att de tackar alla sina såna här beskyddare eller patrons i slutet som har möjliggjort de här produktionerna. Och sen så gör de också en direkt övergång då till sin webbutik som en avslutning på allt material. Där man direkt, och det kan vara direkt kopplat till innehållet i den här filmen. Så att, ja. Det är en ganska naturlig övergång in i någonting som de redan har, sin webbutik. Sen finns det ju då också det som inte riktigt passar in i någon av de här kategorierna eller kanske som är en form av hybrid där man plockar ihop olika delar, plockar russinen ur kakan eller vad vi ska säga. Och ett exempel vi har där är från ett tämligen känt museum som har lagt ut och sålt exklusiva upplevelser. Precis, det är Louvren i Paris. De förlorade ju 40 miljoner euro i intäkter bara under vårens nedstängning. Så de är ju behov av att mildra detta intäktsbortfall. Så de har auktionerat ut ett antal exklusiva upplevelser, bland annat en promenad på museets tak eller en privat konsert. Men det här är ju då det mest spektakulära. Man kan få vara med och se på när Mona Lisa plockas ner och undersöks av museets konservator. Och den här auktionen avslutades strax före jul och ni ser hur mycket pengar som drogs in. 80 000 euro. Ja, sammanfattningsvis då så har vi här kikat på följande typer av finansiering online.
Och det har, vi har kikat på engångsbetalningar eller löpande betalningar, alltså prenumerationer eller medlemskap eller beskyddarskap. Tittat på frivilliga bidrag i lite olika former. Kikat på gräsrotsfinansiering eller crowdfunding som känt kallas. Vi har kollat på rättighetsförsäljningar och sponsorskap. Eller för den delen har vi också gått igenom bidrag och offentliga medel. Eller produktförsäljning och framförallt hur produktförsäljning kan hänga ihop med sin onlineförmedling. Och vi har också gått in på ett lite annat eller ett hybridupplägg, en så här väldigt exklusiv upplevelse som säljs, som inte riktigt passar in i någon av de omstående kategorierna på det viset. Men det är ju givetvis så att det här är en överskådlig bild av vad vi har kartlagt just nu. Det finns garanterat andra olika sätt där ute att titta på det här och att vara med och finansiera. Så att det är lite sådant att vi kommer att fördjupa oss i och även titta på framöver i den här serien som heter Hållbar digital förmedling.